Hörrni, vet ni vad det här är för någonting? Exakt, donutform. Idag ska vi göra mina anabolic donuts. Kalorisnåla, proteinrika donuts. Smaka underbart. Visst kan man äta riktiga donuts. Man ska unna sig när man kan. Men det finns ju vissa fall där man är på en kalorirestriktiv diet. Man vill unna sig någonting som inte är så kaloririkt. Så låt oss börja med mitt recept. Ni kommer gilla det garanterat. Boom. Första man behöver, det är havregryn och 60 gram havregryn som väger upp så här. Där är det 54 och sen där har vi 60. Och sen behöver ni mixa det här så att det blir en mjöl så vi har en bra bas. Det går att göra det här receptet på mjöl också, vanlig vetemjöl, men jag föredrar havregryn alla dagar i veckan. Så, som ni ser, det blir en riktig fin pulveriserad mjöl av havregryn. Häller ner den där. Boom. Och nästa grej man behöver är en skopa vasslig protein. Mutant såklart. Och jag kör cookies and cream. Man kan välja sitt favoritsmak. Du kan köra vanilj, du kan köra choklad, du kan köra peanut butter. Men någonting åt chokladhållet tycker jag blir absolut bäst. En skopa av den. Och jag blandar alltid de torra ingredienserna först innan vi går på det som är flytande. Vi behöver även bakpulver, 3 gram bakpulver. Så. Och vi behöver även 1 gram bikarbonat. Och ration som jag tycker är bra att använda är 3-1, eftersom bikarbonat är mycket, mycket starkare än bakpulver. Och det får de här donutsarna att svälla väldigt fint. Nästa ingrediens man behöver, PB2, det är en torkad och fettreducerad jordnötssmör. Man kan faktiskt använda jordnötssmör också, men jag föredrar PB2. Vi nollar den här och vi behöver 26 gram av det här då. Där har vi 12 och har vi 26 prick. Sen så behöver vi kakaopulver och det är 20 gram kakaopulver. Nollar vågen. Här var 8. 17. Där har vi 20. Nästa grej som vi behöver är sötningsmedel. 10 gram av den här. Så nu har vi allt som är alla våra torra ingredienser klara. Och innan vi tillsätter det som är flytande så blandar vi allting ordentligt så att allting blandas fint, speciellt bakpulvret och bikarbonaten. Nästa grej vi behöver är 1 ägg, 50 gram äggvitor och 100 gram mandelmjölk. Och jag föredrar Alpros mandelmjölk som är osötad. 50 gram äggvita och rakt in. Och ägg. Och sen så ska vi ha vår mandelmjölk. Måla vår våg. Och vi ska köra. Så, 100 gram och sist, men inte minst, grekisk yoghurt, non-fat, 0% fett, man kan köra 0,2, man kan köra 10%, vad som behagar en. Min ambition är att göra de här donutsen med så hög proteinhalt som möjligt, med så låg fetthalt som möjligt och med så lite socker som möjligt, så
har en lite kalorisnålare variant av donuts, annars kan man lika gärna köpa en riktig donut. Av det här ska vi ha 50 gram för att nolla min våg. Kör in dem där. Är det gott? Man fuskar äter lite. Alright, nu har vi allting klart. Vi ska bara bort till våran visp och vispa ihop det här till en tjock chokladig smet. Sen ska vi breda ut dem i våran donutsform. Okej, smeten är klar, som ni ser, chokladig och väldigt tjock och dryg. Här är våran form som vi ska spraya lite. Jag använder PAM. Man kan säkert, om man vill, använda andra former av smörmedel. Det går säkert bra med smör, det går säkert bra med olivolja och liknande. Återigen, vi försöker hålla kalorierna nere. Använder PAM, jättesmidigt. Skakar och så ger vi en enkel spray på varje ruta. Den här smeten ska ge ungefär 8-10 donuts beroende på hur stor form man har. Kaffe på det, ja. Kaffe på det, ja. Voilà. Jag borde vara med i Hela Sverige bakar. Ja, det här har varit grymt. Alltså. Det här har varit grymt att göra en liten så här muscle twist på allting. Ja. Det här är det enda receptet jag kan. Vi får pitcha in det. Ja, exakt. Hur som helst, våra donuts är färdiga att gräddas. Hörrni, ugnen ska vara på 175 eller 170-180 grader beroende på vad man har för ugn. Har man varm luftsugn så går det att lägga sig på 170. Annars så kan man lägga sig på 180 om man har en vanlig ugn. Så, det här är färdigt. Vi ska rakt in i ugnen. Jag har redan preppat lite så att det här går lite fort. Mellan 15 och 20 minuter beroende på vad man har för ugn. Håll ett öga på det. Varmluftsugnar brukar gå lite fortare. Och nu kommer vi titta efter 15 minuter hur det ser ut. Om de är lite för mjuka så har vi några minuter till. Medans donutsen gräddas så ska vi ge oss på och göra frostingen. Och det gör vi genom att vi använder oss av frysta jordgubbar och det går att göra massa olika frostingar, men jag gillar den här varianten som vi behöver. Nu ska vi se, 50 gram frysta jordgubbar och sen behöver vi 10 gram sötningsmedel. Man kan köra stevia också om man vill det. 10 gram sa jag. Och till det behöver vi 100 gram grekisk yoghurt. Jag får göra fel nu, den ska inte in nu. Så vi ska mikra det där först. Så när jordgubbarna är mikrade och mjuka, vi ska blanda ihop allting till en liten smet. Addera grekisk yoghurt, blanda ihop allting så har vi vår frosting klar. Perfekt tills donuten är gräddade. Följ med. Nu har vi mikrat jordgubbarna tillsammans med vår sötningsmedel och ska 100 gram grekisk yoghurt. 4, 7 och 94. Där. Så det här är våran frosting. Så in med allting. Bara rör om så att vi mosar jordgubbarna. Right. Nu har den varit inne i exakt 15 minuter. Min ugn har lite turbo så jag behöver inte stå i 20. Nu ska vi ställa den på bordet. Den behöver stå i en halvtimme och kylas innan vi lägger frostingen på den. Yes, nu var det donuts klara.
Jävlar, runda vilken fina, form. Eller hur? Nu ska vi bara ta en och en. Doppa det med våran frosting, så här. Som är väldigt tjock och dryg, vilket är trevligt. Lite mer. Och så lägger vi dem där. Nästa. Voila! Mina anabolic high protein donuts. De är klara, färdiggräddade, frosting på. Man kan om man vill också toppa dem med kokosflingor om man vill det. Nu ska vi ta och smaka dem. Jag hoppas att ni testar och kollar vad ni tycker och njuter av en riktigt god treat som inte är så kaloririk. Gibbe, låt oss smaka. Du får börja. Okej. Okay. Den där ser bra ut. Den. Så tar jag den här. Skål. Skål. Jävlar, vilka bullar. Donuts. Donuts. Det är inte bullar. De var goda, eller hur? Kolla. Jävligt saftiga. Och de innehåller endast 60 kalorier per donut. Oj, och en vanlig på den affären. Snitt 350-400. 465 i vissa. Så man vill unna sig, som sagt, donut utan att få i sig alldeles för mycket kalorier, så är de här väldigt perfekta, och man kan till och med få i sig ett par stycken för att komma upp i en kalorierna i en vanlig donut. Som sagt, testa, njut, gärna lite kaffe till. Med det tackar er som tittar och supportar varje gång. Vi ses och vi hörs. Ciao!